Nästa deltagare som ju också på ett sätt har tittat väldigt mycket på just det här handlingsutrymmet, för att det ena ligger så att säga i formgivningen av den enskilda bostaden, den enskilda enheten, och det tycker jag är ett väldigt fint exempel på att liksom kvaliteten på den har ju också väldigt stor betydelse. Och den har liksom olika saker inprogrammerade i sig och olika liksom potential. Men det som ju också är en väldigt stor del av arkitektens handlingsutrymme är ju vilka ramar som sätts ännu tidigare. Om man pratar om asylbostäder så finns det ju regler för upphandling av dem. Som ju är formulerade liksom, och som ju liksom är så att säga en fast ram att förhålla sig till när man sen ska rita dem. Och det är bland annat en sak som Co-design har ägnat sig åt i sin forskningsstudio och jämfört och tittat på vad är det för terminologi man använder sig av när man pratar om asylbostäder. Har vi samma ideal om jämlikhet där som vi har i samhället i övrigt? Och hur präglar det vilken typ av slutprodukt man får? Så jag vill välkomna Jelena Mijanovic och Bo Robert Ek och Jingsun från KRS. Välkomna. Hi, I'm Robert Ek. Hi, I'm Ying. And we're part of a non-profit research studio at Co-design. And our interest lies in investigating the in-between spaces that have been lost and forgotten. We're going to present to you a graphical story describing the first meeting with a new country. Somewhere in time, you're laying on the roof of your house, watching the stars blinking in the sky. You smell the smell of the orange trees. You hear cicadas chirping in the bushes. You feel the wind passing through the trees, and you know the summer has been too warm. A louder noise from far swallows the wind around the years. The sky lights up in colors. For a second, it seems like the sun has risen to meet another day, but the ground starts shaking. A storm of dust rises from the horizon. You know you got to run for your life. You start to collect precious objects from your house. You don't know if you'll ever be able to return home again. You try to squeeze every single object into your hand, but all you can think of is the orange you have in your hand. What more can you bring? The moving view from the window turns blurry, and all you can see are fragments from the side of the road. A crushed can of soda, a pile of rocks, and a plastic bag. It seems to be an endless path, and eventually the view turns into silent darkness. Your mind starts spinning. Past memories appear within. Then the memories start spinning until all the fragments fly away, except loneliness, eventually hunger and thirst. You don't know where to go. The only light that is shining would be your direction. You wake up months later from what has seems to be a nightmare, but you're in such a new land where nothing is familiar to you anymore. People pass on the street so quickly since they all have a destination. You try to remind yourself that you're still curious about tomorrow. You're given a box filled with objects. It covers your most basic needs. A toothbrush, a bed, a blanket and a pillow. You think you might be able to call this home again. There are voices encouraging you to make the best out of your time. But you know that nothing is for certain. You start to realize that your life seems to be measured by different needs here. Everything has thoughtfully been considered into the last detail, yet your heart is longing for a different kind of comfort, a comfort which indicates a true home and a true belonging. As time goes by, you find yourself endlessly staring out of the window of your box. Seasons change in its own pace, where every second is shorter than the last.
Somewhere in time, days has become pale, undefined, and forgotten. You start to think about all those warm summer nights on the roof of your house. The memory seems to fade away, but you still hear the sound of the trees slowly rocking back and forth. You still feel the wind blowing through your hair until your eyes feel heavy and the mind floats away. The story which we just told you is just one of many told by an asylum seeker, telling the hardships and experiences in the first meeting with a new country. Not since World War II have the numbers of refugees been as great as now. And what role can we as architects play, stretching both long and short? As a research studio, we want to bring up a few points which we see as the most problematic and where there is urgent need for change. First of all, with such a situation worldwide, the process of seeking asylum in Sweden is prolonged. The time which was set to be temporary can all of a sudden be extruded to more than a third of your life and what forms you as a human being. Due to the general lack of housing in Sweden, more than 50% of the asylum housing is temporary. Therefore, the placement is out of control. This means that asylum seekers often end up living in a very isolated and depopulated area. They are unlinked to the major society. The second is that private actors make a profit, letting people live under minimal circumstances, an existence most of us would never dare to imagine. The standards are reduced while profits soar high, and instead there should be other values that define one's living. The asylum seekers are forced into isolation as there are no activities that can be shared with the local community. There is a difference between that to being alive and that to live. A glooming existence that really should have become the beginning of a new life. Last but not least, if you compare with elderly homes in Sweden, the housing specifications requires a sense of empathy and understanding, while the emotional needs are not even mentioned in the specifications for asylum housing. The individual values are somehow forgotten in the use of the language. As an everyday discussion in our design world, we constantly talk about improving people's quality of life. If we do prioritize humanity and the needs of the users in our agenda, our question is, how could we use our own tools to solve this kind of dynamic living? Okej, hej, Jelena heter jag och jag är ansvarig för Co-Design Research Studio. Och det är ett ettårsprogram kan man säga, alltså första årskullen 14-15. Vi gjorde researcharbete där vi tittade på just asylboendet och vi tittade på det utifrån våran kompetens som arkitekter att kunna zooma ut, att kunna ta ett holistiskt grepp och förstå helheten. För mycket av problemet som vi har identifierat också handlar just om att ingen egentligen har koll på helheten. Och i november förra året så har man nu på regeringsnivå tillsatt en undersökning för att se om man kan göra liksom, hur man kan binda samman de olika aktörerna. Så att det här är faktiskt ett diagram från Migrationsverket och så här beskriver de boendesituationen. Så man kan säga att man har 3 steg boendesituationen när man kommer som asylsökande. Första är då ankomstboendet där man spenderar 1-7 dagar. Och det kan vara så att det drivs av privata leverantörer
eller så är det själva Migrationsverket som bistår med boendet. Och det är då under tiden som man registreras och får veta var man ska hamna någonstans. Därefter så hamnar man under tiden som själva asylärendet pågår. Så är det också så att man kan hamna i boenden som Migrationsverket anordnar, eller så hyr de eller så att säga ger uppdraget till en privat leverantör. Under hela processen så kan man som asylsökande också ordna eget boende. Det är ungefär 1/3 som ordnar eget boende. Det som är grått här är också då intressant att det är grått, för att det har inte staten något att göra med, inte Migrationsverket, för därefter tar kommunen vid. Och idag så handlar det om man bara får lite tidsperspektiv på det, så det första boendet är 1 till 7 dagar. Idag är det ungefär 18 månader tills man får ett beslut om att få, om man inte får stanna kvar eller om man får stanna kvar. Sen är det faktiskt i medel 7 år till det första arbetet. Det sätter lite perspektiv på just integrationen i det här landet. Jag har dragit ett ganska markant streck här, och det är mycket av problemet också att det inte finns en bra samverkan mellan stat och kommun, utan man langar över ansvaret däremellan. Och det blir ganska många konsekvenser som inte kanske är positiva. Även det egna boendet handlar ju ofta om att man flyttar in hos vän och familj, och det bidrar till ökad segregation och trångboddhet. Sen har vi fokuserat på ABT-boendet som är den privata aktören, därför att vi har identifierat att de största problemen finns där. Och bland annat då att själva kravspecifikationerna för förfrågningsunderlagen för offentlig upphandling, det finns en ojämlik människosyn i den. Vi har jämfört flera olika grupper, men om man till exempel tittar på äldreboenden och ABT-boendet, självklart skiljer de sig som boenden, men om man bara utgår från människan, så har vi gjort en enkel övning att vi har räknat ord. Ordet enskild förekommer i förfrågningsunderlaget för äldreboende 176 gånger, 0 i ABT-boenden. Individ 18 gånger i äldreboendet, 0 i ABT. Sen finns det andra intressanta ord som förmåga, hemlik, värdighet, önskemål, 0 gånger i ABT-boenden. Och det här sätter ju grunden, alltså det här är liksom statens syn på de människor som kommer. Så vi tar det som väldigt, väldigt seriöst. Sen nästa punkt som handlar om placeringen, som också representerades i den mer poetiska delen av presentationen. Det finns ju inga krav idag på var de här boendena ska placeras. Och sen är det här med de här privata aktörerna, det är faktiskt väldigt korta avtal. De får 6 månaders avtal, och det innebär för dem väldigt höga risker. Så att det finns ju också en anledning som man då kan tycka mycket olika om, men att de tar ut vinster. De försöker liksom säkra upp de här korta avtalen. Sen kan man fundera på hur mycket vinst man ska ta ut, men det finns ett inbyggt problem i väldigt korta avtal. Och sen är det just det här med att under själva integrationsprocessen, under väntan, så får man egentligen inga integrationspengar för insatsen. Eller pengar för integrationsprogram. Så det är problematiken på den sidan. När man kommer över till då kommunen då kommer in i spelet, så finns det inga krav på att kommunerna ska ta emot nyanlända, som man heter då när man får rätt att vara kvar. Nu förhoppningsvis kommer en ny lag 1 mars om att kommunerna faktiskt måste ta emot nyanlända. Det finns inga krav på att man ska få bo kvar i samma kommun som under asylprocessen. Så alltså 18 månader av sitt nya liv har man bott kanske i en del av landet, och sen så behöver man flytta. Så att även om man har lyckats rota sig eller integreras på något sätt under den första tiden, så blir man liksom uppbruten från det hela. Sen är det allmänna problemet, det finns inga hyresrätter, höga hyrespriser.
som resulterar i svarta kontrakt, men också köp av adress. Man köper sig en adress för att kunna få tillgång till alla de förmåner som man har som nyanländ. Och det är SFI, svenskundervisning, det är Arbetsförmedlingens etableringsprogram och samhällsorientering. Så att det händer liksom massa så här underliggande nya system som byggs upp. Ja, en sammanfattning. Ojämlik människosyn, avsaknad av individuella och emotionella behov i kravspecifikationerna för asylboenden. Som exempel kan jag bara säga att minimikraven bygger på att det är en toalett och dusch per 15 personer. Räknar man i tid hur lång tid det tar att duscha på morgonen så kan man ju snabbt komma upp till många timmar. Och lägger man lika mycket tid på kvällen så blir det väldigt långa toalettköer. Sen har man nu ökat från att det ska vara max 4 personer per rum till 6 personer per rum. Och då kan man hamna med människor från helt andra, så man inte ens kan prata samma språk. Avsaknad av sammanhang, ingen förankring till lokalsamhället, ingen proportion heller i hur många som faktiskt bor i ett samhälle i relation till hur många som kommer. Så det blir ju ofta väldigt mycket rädsla, att nu kommer det fler än vad vi är och vi förstår inte. Och, ja. Avsaknad av samverkan mellan stat och kommun. Asylsökande är faktiskt exakt samma person som den nyanlända. Avsaknad av kraftfulla enade bostadspolitiska initiativ. Och sen har vi varit med på flera workshops, också med Migrationsverket och Boverket som enda arkitektkontor. För att vi själva lyckades komma in, inte för att vi var inbjudna. Men mycket på den workshopen och generellt handlar om att effektivisera befintliga system. Och det tycker vi är lite problematiskt, att det inte finns en flexibilitet eller öppenhet för kreativa nya lösningar. Och fokus är ju såklart idag i den här situationen på kortsiktiga lösningar, men det ger långsiktiga konsekvenser. Och konsekvenserna är långvarigt permanent utanförskap, ett segregerat samhälle, förlust av kulturella, sociala, akademiska resurser från andra länder och stora bidragskostnader. Om man nu räknar med att det tar 7 år till första arbetet så är det ganska många bidrag man är beroende av. Ja, det var min korta sammanfattning. Tack!